där, hej. Tack så hemskt mycket. Tusen tack, verkligen. Tack, hej, god kväll. Välkomna till Högsta domstolen där vi åtalar folkkära svenskar som vår åklagare anser har brutit mot lagen på ibland, till och med för mig, väldigt, väldigt förvånande sätt. Och hur det ska gå för dem här ikväll, ja, det är mycket upp till just denne åklagare. Hon har ofta kallats för landets absolut vassaste jurist, men bara av sig själv. Annika Lantz! Ja. Du är naturligtvis mer än välkommen. Hur känns det inför kvällen? Jag är oerhört laddad ikväll. Jag har så gott självförtroende att jag har satsat 100 spänn på att jag får de åtalade fällda ikväll. Det är självförtroende. Det får man säga. Ja, sen har jag i och för sig satsat 1000 kronor på att jag inte får dem fällda. Kvällens åtalade är i alla fall han, den snabbpratande jurymedlemmen som själv har varit idol, och hon, schlagerprinsessan som har Pippi på musikaler. Välkomna till Högsta domstolen, Claes Klabba Wieierstam och Pernilla Wahlgren! Välkommen. Tack så mycket, tackar. Åh, vad det är skojigt att ha er här. Pernilla, är det något du vill erkänna så här med en gång? Nej, jag erkänner ingenting. Jag vet ju vad hon borde åtalas för. Och får vi höra? Jo, jag har en lokal under lägenheten där Pernilla bodde förut. Och hon sätter på tvättmaskin 2 på nätterna. Det kan ni åtala henne för. Det är störning av ordning. Störande av allmän ordning. Störande av allmän ordning. Tog du det, Annika? Ja, jag är med. Uppförhärdsväckande beteende också. Hon är säkert naken när hon gör det. Claes, du är van vid att sitta i juryn, ja. I Idol. Nu har du en jury här ikväll. Ja, det är de där. Vi hoppas att du går vidare och kommer tillbaka till Stockholm. Claes och Pernilla, ja. Ni kommer att gå igenom varsin förundersökning här ikväll. Ni kommer att få gissa vem som är er försvarare. Mm. Mest av allt så kommer ni att få stå till svars inför vår omutliga åklagare här, Annika. Hon ser jättesträng ut. Hon är sträng och farlig. En av er kommer att frias, en av er kommer att fällas. Så är det bara. Ska vi låta rättvisan ha sin gång och ni intar era platser? Tackar. Rättegången kan börja. Ja, Annika, vad vill du nu åtala de här två för? Ja, jag skulle ju vilja åtala dem för allt i hela lagboken, utom möjligtvis innehållsförteckningen, men det har vi väl inte riktigt tid med. Nej. Så jag har koncentrerat mig på det mest graverande. Pernilla, ja. Nina Elisabeth, ja. Wahlgren, du är ju helt fantastisk. Och det gör mig naturligtvis vansinnigt avundsjuk. Så därför är det med glädje som jag ikväll åtalar dig för djurplågeri. Djurplågeri? Ja. Claes Olof av Geierstam. Det är jag. Ja, vad bra att du är medveten om det. Du ser ju väldigt tuff och slipad ut när du sitter där i juryn. Och du ser tuff och slipad ut här ikväll också. Och snygg. Men det hjälper föga när jag åtalar dig för skadegörelse. Va? Annika kommer ha gott om tid att utveckla de här åtalen lite senare. Men först så ska vi ta en titt bakåt på förundersökningarna. Och det här är kvällens första möjlighet för våra deltagare att samla poäng. Och vi börjar med dig, Pernilla. Mm-hmm. Vi ska se hur mycket du kommer ihåg av ditt förflutna. Det kommer dyka upp text och bild på skärmen framför dig. Jag vill att du läser texten högt och så fyller du i de ord som saknas. Och du får 1 poäng för varje rätt ifyllnad. Varsågod och börja. Jag föddes på julafton 1967 och den första publicerade bilden togs redan efter 36 timmar. Sen var karriären igång. Mitt första modelljobb gjorde jag 3 månader gammal för... Ja, det var ju det. Det är lite svårt att komma ihåg just när man är 3 månader. Någon kan ha berättat det för mig efteråt. Ja. Det är helt okej i så fall. Det ser ut i alla fall som det är en pälsreklam, men jag gissar Kappahl. Nej. Pixbo Päls heter det. Pixbo Päls. Pixbo Päls var det. Pixbo Päls. Mm. Varsågod och fortsätt. För att utöka repertoaren började vi 3 års ålder på Ellen Rasch dansskola. Nej, det är fel. Lilian Runestam heter hon. Jaha. Ja, så hette hon, ja. Ja. Men hon kanske gick under Ellen Rasch i folkmun, men det gills inte tyvärr. Varsågod och fortsätt. Lilian Runestam. Sen blev det såklart internationell karriär. I Tyskland medverkar jag i tv-serien. Ja, det var en tysk tv-serie. Süddeutsche Rundfunk.
Det enda jag kommer ihåg där var att jag glömde min docka i en affär i Tyskland. Och det var ett stort trauma i mitt liv, måste jag säga. Det slog ut vad tv-serien hette uppenbarligen. Ja, precis. Ja. Har du en aning? Om jag säger att den heter En frånskild fru på svenska då, kommer du ihåg vad den heter på tyska då? En frånskilden Frauen. Nej, tyvärr. Den heter Eine geschiedene Frau. Ja, typ. Ja, typ, ja, men inte close but no cigar. Varsågod och fortsätt. I Tyskland tappade jag min nalle, var det visst. Okej. Men jag skaffade mig snabbt en ersättare, skosnöret. Och vadå, hade det ett namn, skosnöret? Ah. Ja, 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 killan! Jajamensan, skosnöret killan heter det. Ett skosnöre, Pernilla, som substitut för en tappad nalle. Det verkar lite desperat om du frågar mig. Ja, och det värsta var att jag gick och snodde alla skosnöret. Och grejen att jag hade skosnöret och så killade jag mig i näsan med skosnöret. Och när mina egna skosnören försvann så gick jag och tog mina bröders skosnören i deras skor. Så sen så frågade de, var det våra skosnören? Så fick de tillbaka ett snorigt använt skosnöre. Och då fick du behålla det? Ja, ja, precis. Oftast. Hade en hel hög. Men de betyder mycket för dig, eller det nu? Det betyder jättemycket för mig. Ja, men killen försvann också? Med åldern försvann den nog. Ja, det försvann lite innan. Ta titta på den här bilden. Alla som hittar en kila är jäkligt välkomna. Ja. Det var en liten sådär wanted-affisch där som du satte upp. Jag är lite mer fascinerad över språkbruket där på högersidan. Vad är det för en 5-6-åring att skriva? Jäkligt, men jag menade faktiskt inte jäkligt. Jag menade hjärtligt. Faktiskt, det är sant. Då så. Det är sant. Mm. Självklart. Varsågod och fortsätt, Pernilla. Att jag ville bli artist visste jag tidigt. Här imiterar jag Baccarat tillsammans med kompisen Stina. Och har hon ett efternamn också? Lang. Varsågod och fortsätt. Sommaren 1979 satte jag och kompisen Nadja upp en egen show som hette... Det var någon sån där... Den sorgliga... Roliga olyckan... Nej. Glada sorgen heter den. Glada sorgen. Ja, jag var glada nära. Sorgen glada sorgen heter den. Ja. Men ni gjorde inte bara shower, ni filmade och gjorde lite hemmagjorda tv-program också. Mm. Om jag säger Walgreen, ringer det någon klocka? Det ringer en liten klocka. Ja. Det var jag och min bror som hade en popgrupp som hette Walgreens. Ja. Var det bra? Det var jättebra. Ska vi titta om det har åldrats med behag? Ja. Ja. Hello, my name is Pernilla. Hello, my name is Michael. Hur kom det sig att ni bildade Walgreens? Jo, det var en dag då Niklas och jag stod och sjöng och spelade in det på band. Då kom Niklas på att vi kanske skulle göra en liten show. Och vem skriver era texter? Det är ju Pernilla för det mesta. Sanna, Sanna Marina, är det tjejen som sjöng? Toppen, toppen tjejen, det är alla sen! Hej! Var det där det enda programmet i serien Walgreens? Ja, det var det första. Vi gjorde en efterföljare sen som hette Nico Nilla. Okej, några år senare. Några år senare. Blev det. Vet du vad, du ska fortsätta med din förundersökning, Pernilla? 1979 fick jag huvudrollen i musikalen Annie. Mitt gage var 100 kronor per kväll som sen höjdes till 150. Ja, det är alldeles riktigt. 150 kronor. Varsågod och fortsätt. 1985 brakade det loss på allvar i Melodifestivalen då jag kom på fjärde plats. Jajamän. Vann gjorde Kikki Danielsson. Absolut. Nu börjar det bli lättare att komma ihåg. Då blir säkert den sista inget problem heller, Pernilla. Nej men gud. Sen har det bara rullat på med ärofyllda uppdrag som till exempel att sitta i juryn i tävlingen. Ja, det är ju någon man-tävling. Ja. Är det ju. Det är det. Årets man. Inte? Ja, för vi ska, du ska försöka Stockholm, på engelska. Försök på engelska. The man of the year. Ja, det är lite... Swedish man. Mr. Good looking. Ja, det är det faktiskt. Vad var det? Kommer du ihåg vad det var för någonting? Mr. Good looking. Ja, det var ju då en Mr. Good looking tävling som gick på något ställe, träningsställe i Stockholm. Får du märkliga erbjudanden
så här, kan du göra det här och vill du inte komma hit och göra det här? Och blir det några sådana? Jag har faktiskt blivit erbjuden att vara på omslaget till min vovve. Och, med tanke det var på innan ikväll det. Ja. Anklagad för idag. Så, och jag har aldrig haft några husdjur heller, så att det var inte så bra. Pernilla, förundersökningen är avklarad. Du fick 5 poäng. Ja, oj. Ja. Annika, vill du tillägga någonting? Jag känner lite grann att den här förundersökningen bara var som en enda lång hyllning till den åtalade. Och det tvingar mig att föra till ytterligare en punkt till protokollet. Pernilla, Nina, Elisabeth och Wahlgren, när domen har fallit här ikväll så vill jag ha din autograf också. Ska bli. Klabbe, ja. Vi har gjort en minst lika grundlig förundersökning på dig. Nu ska vi se hur mycket du minns ur ditt förflutna. Mm. Text och bild kommer på skärmen. Okay. Läs högt, fyll i det som saknas. 1 poäng för varje rätt svar. Varsågod. Jaha. Vi ser. Jag föddes den 6 februari 1946 och hade redan som barn ett charmigt leende. Och brevet på bild. Åh, titta, hej! Mitt första framträdande gjorde jag som pepparkaksgubbe i lekskol. 52. Nej. 1951. Nej, 1950. 1950. Ja, det var det. Varsågod och fortsätt. Ja, jag fortsätter, ja. Nej. Nej. Den här snygga tavlan målade jag som tonåring och gav till min första kärlek. Britt-Marie Wickman. Ja, visst heter hon det. Ja. Ja, det gjorde hon. Varsågod och fortsätt. Ja, Britt-Marie Wickman. Ja. Där är vi. Den här bilden kallade vi vårt bröllopsfoto. Men den är egentligen tagen på Britt-Maries konfirmation. Ja, ja. Det är alldeles riktigt. Du, den där tavlan vi såg tidigare. Ja. Var det konstnärsambitioner? Ja, faktiskt. Jag avslutade plugget för att söka in på Konstfack. Och det gick? Det gick inte bra. Nej, alltså för många var för mycket bättre än mig. Men du gör inga tavlor idag och ger bort till... Tavlor gör jag. Ja, jo, men... Okej, förlåt. Men sådana som man vill ha på väggen? Nej, ingen konst, nej. Ingen konst alls? Nej. Okej. Vi fortsätter med förundersökningen, varsågod. Ja. Hoppa, hej. 1962 gjorde jag en skolresa till... Ja, den gick till Lübeck. Ja, det gjorde jag. Ja, med... Killen i randigt är min kompis Tuve Stiby. Mm, och sen sitter Yvonne där också. Oh yeah! Tillsammans med Tuve bildar jag bandet. Nu vill jag lägga till ett litet ord i mitten där. Absolut. The Fabulous Two Boys! Oh, ja, vi har missat The Fabulous. Vi fick veta att det hette The Two Boys. Ja. Det var kanske Tuve är lite mer blygsam än du kanske. Ja, varsågod, Klabbe. Mm. Vi läser vidare. Titta. Vi gjorde bland annat uppskattade framträdanden för barnen på... Ja, vad kan det vara för sjukhus? Åkeshov. Nej, jag kan inte komma på vad det var för sjukhus. Just det här var på Sankt Görans sjukhus. Sankt Görans sjukhus. Ja, det var det. Varsågod och fortsätt. Ja, det är Kungsholmen. Det var nära. Bodde i Bromma. Okej. Det är så kul att se bilderna. Rockkarusellen tog fart med bandet Ola och Janglers. Här flyr vi efter en konsert i... Uppala, hej, i Karlstad. Ja, men det är ju folkparken i Karlstad. Ja, och den hette någonting den också. Den heter ju... Någonting med skogen. Ja, i slutet. Folkparken i Karlstad heter... Inte Slottsskogen och inte Vrinneviskogen. Den heter Mariebergsskogen. Ja, men visst heter den Mariebergsskogen. Ja, då. Det gör den. Förlåt, Karlstad. Jag var på vippen att hjälpa dig där, men det behövs ju inte. Det ska man ta direkt. Fortsätt att läs. Rockkarusellen. Det har jag kvar på förra. Det är inte så snabba där. Mitt i allt tumult var det tur att vi hade coola idolkort att dela ut till våra fantastiska fans. Ora. Janglers back in England. Med Ola och Janglers turnerade vi runt i England. Men där kallade vi oss även... med på den här turnén var Kinks, Tremolos, Gary Walker and the Rain. Det var en sån här paketshow som gick i England. Som gick runt? Ja, gick runt. Ja, det gick runt vet jag inte. Men... Och då... det får man ju hoppas. Jag kommer inte ihåg vårt aliasnamn där. Swedish Design. Swedish Design. Varför kallade ni inte Ola and the Janglers? Alltså, vi gjorde ju det. Men det fanns
alltid skivbolag som säger att så här ska ni göra, så här ska ni heta, ni kan inte heta And the Janglers, det är ett löjligt namn. Ni måste ha ett namn som går att promota. Vi kommer att kalla er för Swedish Design, sa Decca antagligen, och gjorde det på några singlar. Vi har luskat lite. Vet du vad Janglers betydde, eller för kanske fortfarande betyder, och varför kanske skivbolaget inte var så intresserade av att ni heter det? Dang, ding, yeah. Dong, ding. Jingle, jangle. Ja, ja, det hänger och dinglar. Och Ola var tvättmedel på den tiden. Så det var tvättmedlet och ballarna som var ute på turné. Och jag är inte helt säker på att skivbolaget tänkte så fel just i det fallet. Det är svårt med internationella karriärer. Ja. Vi fortsätter förundersökningen. Du har två frågor kvar, Klas. Okej. Okay. Mm-hmm. I tidningen Bildjournalen talade jag 1968 ut om mitt hemska undervattensmöte med en... Jag vet ju vad det var. Och i rubriken så är det naturligtvis ser ut som att det är något hemskt. Men det är en mollusk, helt enkelt. En stor... En pinnemussla var det. Men de kallade det för jättemussla. Ja, det gjorde de. Jättemussla kallade de den för. På 45 meters djup mötte du den. Ja. Sista frågan, Klas. Trots det dyker jag än idag och vet såklart att de moderna lufttuberna uppfanns 1943 av Gustavus Luftigon. Nej, men 43, de moderna lufttuberna. Borde inte Aga vara inblandat här på något sätt? Gustav von Platen, Sverige, lufttuber. Det var inte en svensk som... Det var inte det, nej. Det var en fransk. Jacques Cousteau. Visst var det Jacques Cousteau. Okej. Okay. Ja, så var det. 7-1 fick du på din förundersökning. Tack så hemskt mycket, Klas. Ja, tack. Annika, min vän. Vad säger du om förundersökningarna? Det var väl inget där som gav stöd i dina åtal som jag kände det? Jag behöver inget stöd för mina åtal. Det viktiga för mig är att få den åtalade fälld, inte om jag har rätt eller inte. Ja, hur som helst. Djurplågeri, Pernilla. Det är ju ett grymt och hjärtlöst brott som du är anklagad för här ikväll. Oskyldigt anklagad. Självklart. Ja. Och känner jag åklagaren rätt så behöver du verkligen en riktigt bra försvarsadvokat. Och som tur är har vi utsett en åt dig. Oj. Nu gäller det bara för dig att gissa vem det är. Aha. Du får ställa 10 frågor till mig. Jag får bara svara ja eller nej. Du får gissa på namn hur många gånger som helst, det räknas inte. Och ju snabbare du tar namnet desto mer poäng får du. Oj, okej. Så är det. Du ska få en liten ledtråd. Det här är en kvinna som tycker väldigt mycket om att åka längdskidor. Är hon bra på sy? Nej. Nej. Är hon bra på att sjunga? Nej. Hoppas det inte är Carola då, för då blir det pinsamt. Ja. Då får jag gå i landsflykt efter det här programmet. Känner jag henne sen långt tillbaka? Ja. Är hon äldre än mig? Nej. Oj, vänta. Någon som är yngre än mig, som kan åka längdfärdsskidor. Är hon artist? Nej, det är hon väl inte. Det är inte det man främst förknippar henne med. Är hon programledare? Ja. Får jag gissa? Du får gissa hur många gånger som helst. Jag tar en till. Har jag varit på Lanzarote med henne? Ja, du har varit på Lanzarote med henne. Kristin? Ja, Kaspersen! Det är Kristin Kaspersen, välkommen in. Jag gissade på ett namn. Ja. Och du tog var lite på säkra sidan där. Så ja, jag kör en. 3 poäng fick du för det. Jaha. Jaha. Och jag hade kunnat ta det innan den sista. Det var bara för att... Ja, men tyvärr gjorde du inte det. Ja, jag tar igen. Kristin som försvarare, hur känns det för dig, Pernilla? Är det tryggt? Och det känns jättetryggt. Nu känner jag mig, nu kan jag landa här. Nu kan inget ont hända. Nej. Ni känner varandra sen ni spelade Pippi tillsammans, är det så? Ja. Mm-hmm. Mm. Var var det och hur gick det till? Vad spelade du? Jag spelade skolbarn och sjömatros.
Stjärna tros också. Ja, men och panelen var ju Annika. Och Pippi även då en gång. Ett par gånger. När Siw Malmkvist blev sjuk. Precis. Mm. Ni gjorde turné med den Pippi-föreställningen. Ja, det var fantastiskt roligt. Vi var ju dels ute på en sommarturné och sen var vi på Skandinavien i Göteborg. Mm. Men då var ni ju små. Ja. Mm. Utan föräldrar. Mm. Vad hände då då? När vi var ensamma. Mm. Ja, på turnén. Vi shoppade kläder. Ja, det gjorde vi säkert. Det gjorde du säkert. Ja, i alla fall. Men hur gamla var ni? Nej, vi var väl... Du kanske var 13 då, eller 14, och jag var väl 11-12. Mm. Och sen så var det väldigt roligt då när man liksom fyra tjejer inne på ett rum som följde ett jäkla liv, va? Ja, så hängde vi med musikerna. Ja, hela tiden. Det var jätteroligt. Och så smet ni från telefonräkningen. Det var Pernillas idé faktiskt. Ja. För att vi, ja, men det var, det var så, vi ringde hem för våra föräldrar flera gånger från det här hotellrummet. Och alla bodde ju i Stockholm, så det ringdes ju en hel del. Men sen ringde vi en gång och beställde en pizza i ett lokalsamtal. Så när vi skulle gå ner och betala sen, så går Pernilla fram längst fram, vem som kortast. Och så sa hon, ja, vi ska betala vår räkning. Och då tittar hon på oss och säger, ja, ni har ju bara ringt ett lokalsamtal, det blir en krona. Ja, varsågod! Och så drog vi. Så bara sprang vi hela vägen ner till Skandinavien. För ni hade ringt lite mer. Lite mer, kan man säga. Vi har inte tagit reda på den exakta summan, men hotellet kommer att höra av sig efter det här. Du, djurplågeri, kommer du att klara Pernilla ur knipan? Det är helt ofattbart att Annika Lantz kan anklaga Pernilla för djurplågeri. Tack. Så ni är egentligen inte ett dugg oroliga för att ni kommer att klara det? Nej, inte ett dugg. Men du sa tidigare att du inte hade någon husdjur. Hela ditt rum var ju fyllt av såna här katter. Hello Kitty var ju överallt. De här små block och pennor. Det var katter och gosdjur överallt. Så redan där. Då har ni kanske inte så mycket oro för. Nej. Vi vet lite mer om Pernilla. Försvaret är på plats. Då är det väl dags att höra det fullständiga åtalet. Annika? Pernilla Nina Elisabeth Wahlgren. Född på julafton 1967. En liten julklapp till hela Schlager-Sverige. Och Pernilla har ju länge varit folkkär. Tack vare mig är hon nu också den åtalade med hela svenska folket. Ja, Annika Maria Lantz, född 9 mars 1968, ska nu visa juryn varför Pernilla Wahlgren måste stoppas. Och jag vill passa på att varna alla er som har djur hemma nu. Titta här. Statens uppgift är att skydda de svaga och lagen är det främsta vapnet i kampen för trygghet och säkerhet för de små. Pernilla Nina Elisabeth Wahlgren har själv varit liten. Hon borde ha förståelse. Som barnstjärna, musikalartist, schlagerdrottning och listetta har hon skärmat hela svenska folket och underhållit oss i flera decennier. Och ingen älskar Pernilla mer än jag. Men jag har upptäckt hennes mörka hemlighet, hennes sadistiska baksida. Redan som barn älskade den åtalade att injaga skräck. Men den officiella bilden var alltid den gulliga Pernilla. Och kör samma gamla vals. Ja, nej. Men senare i karriären har den åtalade röjt sitt sanna jag. I ett modeprogram på Kanal 5 visar den åtalade sitt sjukliga intresse för skor. Det här är typ mina favoriter. Kära jury, titta på klackarna. För en försvarslös liten hund är de klackarna jättelika sylvassa vapen som meterlånga spjut för en människa. Men klackarna är trots allt inte den åtalades värsta tortyrredskap för våra stackars fyrfotade vänner. Hör bara på detta skakande vittnesmål. Ja, det var 1985 den 2 mars. Hörde ett konstigt ljud utanför i hundgården. Så vi springer ut med fru och jag. Vi satt och tittade på tv där i lugn och ro. Och kunde inte begripa vad det var. Så ser vi hundarna fullständigt kasta sig runt omkring. Och alldeles nervösa, tokiga. Ja, vi funderade naturligtvis på vad det var då för någonting. Till sist så kom vi nu från att det måste ju vara från Melodifestivalen. Pernilla Wahlgren stod på scen. Och den pipan glömmer jag aldrig. Så här högfrekventa ljud är mycket skadliga. Inte bara för hundar utan även för katter, grisar, höns och vandrande pinnar. Men nu har äntligen stunden kommit då vi kan stoppa den åtalades hänsynslösa övergrepp. För våra älskade husdjurs bästa måste högsta domstolen döma Pernilla Nina Elisabeth Wahlgren för djurplågeri. Då måste jag ju ställa den naturliga frågan, Pernilla, skyldig eller oskyldig? Oskyldig, absolut. Vi såg ett annat inslag här, eller i inslaget om skor. Ja.
Du gillar skor? Ja, jag älskar skor. Hur många skor har du? Jag har hyllor hemma där det får plats 100 par skor. Och där bara står de. Och så går jag in ibland och så bara tittar jag. Så jag så och blir varm i hjärtat. Ja. Men vi vill veta, hur många skor har du? Nej, men jag vet inte. Jag har över 100 par festskor. Men sen har jag kanske 50 par stövlar också. Och sådär. Vad är stövlar ofta gjorda av? Latex. Vi går vidare här. Klabbe, hur många skor har du? Två. Två. Nej, jag har kanske 6 par som jag använder. Oj. Ja, men jag är barn. Såg du det där Pernilla tyckte lite synd om det där? Ja. Men det är så här. Han har bara 6 par skor. När våren kommer, rattmuff av, shorts på, skor av. Barfota hela sommaren och sen åker de på igen. Barfota, sandaler åtminstone. Nej. Går de kring barfota i stan? Jag är inte i stan på sommaren. Du får ju åtala honom för det. Det är säkert för hälsoväckande beteende eller någonting. Kristin, du ska få komma in lite här nu också. Tack. Vi ska gå tillbaka till varför vi är här. Åtalet om djurplågeri nämligen. Och du ska helt enkelt få försvara. Det gör jag så gärna. Jag känner mig lite irriterad över att hon överhuvudtaget kan bli anklagad för någonting sånt här faktiskt. Tack, Kristin. Djurplågeri, det är ju liksom helt befängt. För första så är liksom, Pernilla är faktiskt den mest omtänksamma person jag någonsin har träffat. Och det spelar ingen roll om det är som människor eller djur. Och sen det här med fyrstruket cis, det är ju verkligen befängt. Jag menar, det finns faktiskt en expert som jag har pratat med. En expert om det är farligt för djur, om de mår dåligt av det. Och vi har honom på band och nu ska vi bevisa att det finns ingen som helst grund till att anklaga Pernilla Wahlgren för djurplågeri. Varsågod och rulla bandet. Hej, jag heter Jonas Wahlström och arbetar här på Skansen-akvariet. Jag är inkallad som expertvittne om huruvida Pernilla Wahlgrens fyrstrukna cis under Melodifestivalen 1985 var störande för djuren. Och vi skulle ju kunna ta reda på det här. Nej, det kan man inte säga. Se själv, koalorna vaknade inte ens när de hörde det här. Men, för att vara riktigt säkra så ska vi gå in i regnskogen och göra en test på aporna där. Nej, de reagerar inte alls för hennes fyrstrukna cis. De är precis lika likgiltiga som andra inför en del musik. Så att nej, hon kan fortsätta utan problem för djur. Ja. Det är tydligen inte så farligt det där. Vad är du nöjd med det här testet, Pernilla? Absolut. Såg ju apan, han gillade det. Han försökte skruva upp volymen till och med. Jag sa krama, måste jag säga. Han sa krama. Kristin, det här är ju inte det enda du har samlat ihop. Nej, absolut inte. När vi var små då, vid 10 års ålder, så hade vi en hund som hette Pyttan. En otroligt gullig liten tibetansk tempelhund. Så när Pernilla 1985 var med i Melodifestivalen så var vi otroligt glada hemma. Pyttan framförallt för att hon hade exakt samma frisyr som vår hund. Och det visar verkligen att hon brydde sig om vår hund. Och sen så är det ju så att Pernilla har ju spelat Pippi Långstrump i nästan 20 år. Och hon skulle aldrig någonsin få spela Pippi i 20 år om inte hon har tagit hand om lilla gubben och Herr Nilsson på det fantastiska sätt som hon har gjort. Ja, det finns ingenting. Alltså, det är ju Pernilla och lilla gubben och Herr Nilsson som har levt ihop nästan 20 precis. År. Får jag lägga till en sak? Ja, absolut. Min första huvudroll är när jag var 11 år. Vem spelade mot där? En hund. En Sandy. Hund. Som älskade Pernilla. Precis. Och dessutom så skulle hon göra en roll i Nils Karlsson Pyssling. Hon skulle vara råttan, tjofsan. Och för att vara det så hon gick verkligen in i råttornas liv för att förstå hur de tänkte. Och det gjorde att det finns ingen som har gjort en råtta så bra som Pernilla. Nej. Jag ser att din mun rör sig, Kristin, men jag förstår inte varför. Nej, men vänta. Du ska få höra det sista. Och det här kan du inte, det här måste du verkligen ta till ditt hjärta. För det här handlar om barn. Pernilla har 3 barn. Och de heter Oliver. Oliver och gänget, det handlar om en hund. Bianca, Bernard och Bianca. Och Benjamin syrsa. Det är bara djur. Ja.
I alla fall, djurplågeri handlar det om. Försvaret hävdar att Pernilla är oförmögen att kröka ett hår på någons huvud och är så empatisk att hon älskar allt liv, och det inkluderar naturligtvis djuren. Åklagaren säger däremot att Pernilla älskar att vålla djur och framför allt hundar stort och långvarigt lidande. Det blir svårt för juryn det här, men jag har naturligtvis ett test som gör deras arbete lättare. Pernilla, välkommen ner till mig. Vi går ända hit bort idag. Sådär ja. Jag tänkte så här, för att visa att du kan sätta dig in i hur en hund tänker, så ska vi gå på kändisfest tillsammans, men du ska gå i form av en hund. Vi kombinerar detta, har jag också tänkt, med ditt stora intresse för skor. Så vad vi gör är att vi går in i hundhöjd på en kändisfest, och så stannar vi vid olika personers skor, och du ska tala om för mig vem de är. Protest! Det här bevisar ju absolut ingenting. Det där kan väl jag också göra. Att krälla omkring på golvet på kändisfester, det är väl inga konstigheter med det. Nej, protesten avslås. Men du kommer att få 4 alternativ till varje par skor. Okay. Du ska försöka gissa vem de är, och klarar du det bra, ja, då har du, tycker jag, bevisat för juryn här och för åklagaren att det är inga problem för dig att sätta dig in i våra fyrfota vänners sinne. Absolut. Då ger vi oss av på fest, du och jag. Ja, vad trevligt. Där kommer den att gå av stapeln. Då kör du. Varsågod. Där är första paret skor vi tänkte du skulle gissa. Vem ser de här? Är det Arja Saijonmaa som står där? Ja. Alice Timander kanske? Lars-Åke Wilhelmsson? Eller är det drottning Silvia vi ser? Jag gissar att det är Alice Timander. Är det glittret och glamouren bakom där som du känner att det, ja, här är Alice? Och lite lagom låg klack så där för hennes ålder. Härligt. Ja. Vi tar en liten titt om det verkligen är premiärdrottning Lejonet. Ja, men visst, det är ju Alice Timander. Ja. Vi fortsätter vår lilla promenad ut med golvet här. Vi ska stanna. De där fick vi inte veta vem det var. Däremot så har vi zoomat in på de här. Vem kan de tillhöra? Är det Claire Wickholm som står där? Kanske pappa Di? Möjligtvis Mona Seilitz? Eller är det brorsan Niklas Wahlgren? Nej, det där är pappa Di. Du är stensäker? Jag är stensäker. Att det här är pappa Di. Vi tar en liten titt på om det här är pappa Di som har glidit in på den här biopremiären som vi bevistar i hundperspektiv. Nej, det är inte. Det är Claire Wickholm faktiskt. Vi fortsätter runt här. Oj, där är någon som har tagit med sig barnen in. Men vi bestämmer oss för de här bruna, rejäla sakerna. Är det här Börje Salming? Ja, kanske. Är det möjligtvis Rickard Sjöberg? Kan det vara Felix Herngren? Eller är det möjligtvis Git Gay som har slagit på stort och försöker överraska lite? Nej, Gittan är ju inte då, då. Men jag chansar på Börje Salming. Börje Salming, det här är ett par fötter som har varit i ett par hockeyskor. Vi tar och tittar efter. Hockeyskor heter kanske inte skridskor, tror jag, de har på fötterna. Men det är Börje Salming. Visst är det. Vi glider vidare ut med golvet. Tittar till ett par lite ljusa läderstövletter kanske. Vem är det här? Är det Lena Olin? Är det Alexandra Pascalido? Det kan vara Marika Lagerkrans, men det skulle precis lika gärna kunna vara Annika Lantz. Inte Lena Olin tror jag inte, och inte Marika Lagerkrans. Utan jag tror att det står mellan Alexandra eller Annika Lantz. Varför är det inte Lena Olin eller Marika Lagerkrans? Jag är bara nyfiken. Jag tror inte Lena Olin var på den premiären, och var hon det så hade hon något tjusigare på sig, tror jag. Och Marika Lagerkrans har inte sådär hög klack. Så att jag tror att det är Annika Lantz, för du har lite spetsiga skor där nu också. Och det är inte riktigt inne, kan jag tala om, men jag tror att det är du. Vi tittar om det är Annika Lantz. Det kan ju också vara så att du annars har gjort dig lite ovän med Alexandra Pascalido faktiskt. Som du faktiskt är. Vi tar en till och tittar på här. Här har vi ett par röda stövletter. Victoria Silvstedt, kan det vara det? Christer Lindarv ute och går. Myri Dell skulle det kunna vara, men kanske också, inte helt omöjligt, Jan Guillou. det här var jättesvårt. Inte Christer Lindarv, tror jag. Men du är fortfarande lite fundersam om det kan vara Jan Guillou. Ja, eller hur? jag gissar på Myri Dell.
Vi glider upp och... Ja, titta! Det är Myre Bell. Otroligt, vilken prestation. Vi är klara, välkommen ner här. Tack. Ja. Var det Pernilla Wahlgren som tvingade en liten försvarslös kinesisk nakenhund att bära en kamera på 200 kilo? Var det det? Nej, det var jag som gjorde det. Ja. Ja. Jag tyckte du var otroligt duktig, ja. Pernilla. Mycket, mycket duktigare än vad någon kan tänkas vara, tror jag. Jag tycker bara lite synd om pappa Di. Ja, lite synd bara. Ja, och sen var det ju, och sen sa du att Alexandra Pascalido var helt ute. Men det får du kanske leva med. Det spelar ingen roll vad jag tycker dock. Det är juryn här som bestämmer så småningom. Lägg denna fantastiska prestation på minnet så återkommer vi när det är dags att fälla dom så småningom. Tack så jättemycket, Pernilla. Tack. Claes, du är åtalad för skadegörelse. Och vi måste ta Annika Lantz åtal på allvar, om inte annat för vartiga. Så vi har utsett även en försvarare till dig. Jag behöver ingen, jag har inte gjort något. Nej, men du behöver en ändå, tro mig. Okay. De kommer att gå hårt åt dig. Mm. Du ska också gissa vem det är. Du får 10 frågor, jag får bara svara ja eller nej. Du får gissa på namn hur många gånger som helst, okay. Det räknas inte. Du får fler poäng om du tar det tidigt. Du ska också få en liten, liten ledtråd. Det här är en man som tog bort polyperna när han var 10. Jan Guillou. Nej, det är inte Jan Guillou. Nej, en man som tog bort polyperna, det kallar inte jag ledtråd riktigt. Jag måste fråga dig. Är det en person inom min bransch, underhållning, nöje, ja. Musikindustrin? Ja, underhållning, nöje mer än musikindustrin. Okej. Okay. Mm. Är den här personen snarare klok än rolig, eller tvärtom? Hur ska jag svara ja eller nej på okay, det? Ja. Du ska få det. Ja. Är den här personen snarare klok än rolig? Nej. Nej, men det var, usch, vad elaka bara kände jag nu. Ja, ja, men det finns personer som både är kloka och roliga. Och så finns det de som är bara, ja, är kloka. Och så är bara roliga. Ja, men jag kan ju inte stå här och säga att din försvarare inte är klok. Nej, det får ju visa sig. Ja. Jag tror heller inte att det skulle kunna vara någon skolkamrat, kanske. Peter Lamming, en gammal elevrådsordföranden. Nej. Nej, men ska jag våga mig på en riktigt vass gissning här med tanke på de ledtrådarna? Mm. En äkta, ärlig, från djupet av mitt hjärta, vad jag tror. Kan det vara Lenny Norman? Det är Lenny Norman! Välkommen hit! Varsågod, ja, du får glida upp hur du vill. Ja. Det är jättejobbigt att få frågan, är min försvarare klok eller inte klok? Nej, han sa, är snarare klok än rolig. Ja, och hur ville du att jag skulle svara? Kanske. Ja, det gick ju inte riktigt. Jag ska bara ta lite formalia här. 8 poäng. Ja, du ser, det är snabbt. Tack. Det är bra. Nu har du i alla fall Lenny som försvarare. Känns det tryggt och bra? Oj. Alltså på ett sätt känns det väldigt tryggt och bra. Därför att om det inte riktigt stämmer det som vi är anklagade för, så kommer han att hitta på någonting som kommer att framställa mig i god dagar. Ja. Det är bra. Ja. Brukar han rädda dig? Ja. Ja, det har nog hänt. Jag tycker inte han ska svara på allt. När räddade du Claes senast? Vad är klockan? Nej, men jag tycker vi räddar varann i så fall. Ja. Hur länge har ni känt varandra? Det där är en rolig fråga, för att jag tror att det är någonstans på 60-talet, men eftersom 60-talet var som det var så kommer vi inte ihåg. Nej, det är klart att det var ju någon gång där. Det var ju någon gång där. Du var lite countrykill och så jobbade med Charlie, ja, din pappa, ja, och ni kände ju till oss. Och du var den där klockspelskillen, ja, Janglers där. Jingle jangle. Ja. Men ni hade väl ett rätt hektiskt nöjesliv där på 60-70-talet tillsammans, hör inte så? Vi var ju med i hembygdsföreningar och... just det. Syjunter, skakaferer. Hobby, modelljärnvägsbyggare. ni är väldigt verbala båda två. Om ni sitter och pratar med varandra, vem tröttnar på vem först? Oftast har någon av oss någonting att berätta.
Och då försöker vi ju faktiskt att göra det så bra som möjligt. Ja. Men det är jättesvårt att fängsla någon som gärna griper in och berättar det här bättre själv. Mm. Som typ Lenny. Okay. Som Claes. Så du vill säga att han pratar du tröttnar mer. Först, ja. Lenny pratar mer och du är i princip tvärtom? Ja, nej, men han har, så fort han lämnar luckor... Då kom jag. Ja. Så det gäller lämna inga luckor. Lämna nu vet luckor. Vi det. Jag har känt att lämna luckor. Sammansvetsat team måste jag säga. Det kan bli svårt det här nu när du presenterar det fullständiga åtalet, Annika. Är det min tur nu? Tack. Ett varmt tack och krya på dig. Efter den här gulliga lilla pratstunden så kanske juryn har fått för sig att den åtalade är en glad och trevlig och naturälskande kille. Låt er inte luras. Den här mannen har slagit in på en väg som är så destruktiv att kriminella genier som Ville Vessla och Dynamit-Harry framstår som sagofigurer. Och varför? En taskig uppväxt? Knappast, snarare tvärtom. Titta här. Claes Olof av Geijerstam hade allt. En vacker röst redan från början. Ett vinnande leende. Sug i blicken. En popkarriär. En genomskinlig blus. Och en hel värld som lyssnade när han sjöng om bröst. Oh, your breasts are like swallows and nesting. Men framför allt, Claes av Geijerstam pratade i helt normal takt. Det är frossas och det är en fylla kanske på helgerna. Men sen hände något. I can't hold it back, I'm looking for a line, taking off my coat, clearing my throat, this rhyme will be kicking until I hit my last note, yeah. Kanske fick han en stöt från en skivspelare. Rär ibland genom alla musikstilar och det är rapparna som tar upp alla ämnen och håller oss på gång med sina väloljade käftar. För plötsligt pratade den åtalade som en dopad Duracell-kanin. Du lyssnar på Rakt. Titta inte på tutton, för tutton är där bak. Titta inte på tutton, för tutton är vart. Tutton är fin, tutton är stark. Inte ens hans kollegor förstod vad som hade tagit åt honom. Ja, Klabban kom ju in på radion med en helt egen stil. Jag hade aldrig hört något liknande tidigare. Det var ju det här jausa, jausa hit. Jausa, jausa! Det var jausa, jausa dit. Jausa, jausa! Och det här kastade han in i låtarna, ja, praktiskt taget, hur som helst. Jausa! För han pratade faktiskt rakt över låtar som folk verkligen satt och ville lyssna till. Hade jag varit artist hade jag blivit helt galen av det här. Mamma mia, mamma muti, mamma messi, mamma midri, mamma madre, mamma muni, mamma mini, mamma mini, mamma nini, För alla tiotusentals radiolyssnare som fått sina favoritlåtar sönderpratade och för alla artister och upphovsmän som fått sina verk vandaliserade är det nu dags att ställa Claes Olof av Geijerstam till svars och döma honom för skadegörelse. Ja du, det var ord och inga visor. Claes, jag måste fråga, skyldig eller oskyldig? Skadegörelse, vad då har folk slängt sina kassetter med inspelade band för att jag pratar över låtarna eller vad är frågan om? Jag förstår egentligen inte hela åtalet. Han är ju oskyldigare än någon. Jag är oskyldig. Och dessutom var det tempusfel i mycket ett anklagelse. Det var, han hade sug i blicken, han var en, alltså det är just hela tiden. Just, ja. Bra. Just nu är du mest känd som Idol-jurymedlem, yes. Men du har gjort så väldigt mycket mer, du har gjort radio. DJ, ja. Programledare både i radio och tv, producent, ljudtekniker. Jag har mer saker här som jag glömt. Popstjärna, musiker inte minst. Om du skulle rangordna det här och säga, det här är jag mest, det här är mest Claes Klabbe. Mm. Vilket blir det då? Radio DJ. Du är radio DJ. Ja, det är. Jag är ju inte aktiv nu, va? men det känns som att det är det greppet som jag verkligen behärskar. Han är inte radioaktiv alltså. Nej, det är inte. Du har haft en väldigt lång karriär inom musiken och så radio lite mitt emellan. Ja, men det är lika mycket teknik som
musik. Jag känner ju att jag sitter och musicerar när jag gör radio. Jag sjunger ju med och förstår. Jo, det är lite det Annika har vänt sig emot här, att du sjunger med. Tåstrukna fiss, vad var det? Kommer du ihåg Rakt över disk, Pernilla? Ja. Lyssnade och spelade in? Nej, så fanatisk har inte varit. Men min äldsta bror gjorde det. Ja. Mm. Han är ju mycket, mycket äldre än jag. Så att jag tänkte. So. Nej då. Men du har inget distinkt minne av att du retade ihjäl dig på att du inte fick höra låtarna? Att Kläbe pratade i låtarna? Nej, jag bara var imponerad av att han kunde prata så fort. Mm. Kan du prata så fort? Hey baby riba bubri budi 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 naked. Moving and a grooving and a hopping and a bopping and a rocking and a rolling and a having a good time. Put your left foot down right on the floor. You shake your head and you can take it more. Watch out with a big clause if it come to your place. Cause the fans come to power like a fire. Klar. Återigen. Okay. Vi har ju inte tagit hit Lenny. Vad är åtalet? Åtalet är skadegörelse. Av vad? Ja, nu vill jag nästan lägga till livet. Av skadegörelse av musik och låtar är det fullständiga åtalet. Men du har ju Lenny vid din sida. Vi ska se om han kan bringa någon ordning i det här. Varsågod Lenny. Du behöver ingen hjälp egentligen. Men alltså, jag förstår inte heller åtalet. Alltså, på 60-talet när musiken var bra, då spelade Claes musik. Sen på 70-talet, då kom det grupper som ABBA och Hoola Bandoola. Det var ju liksom, då dog ju musiken fullständigt. På 80-talet blev det ännu värre. Då kom liksom Baccara med Yes Sir I Can Boogie, och han är åtalad för skadegörelse. Det är en välsignelse att han hindrade oss från att höra den där skiten, rent ut sagt. Dessutom har han fört in musik, alltså, håller du med mig? Oh ja. Bra. Alltså, han är stum bara. Ja, visst är han det. Ja, det är första gången vi hör honom så. Jag håller med. Nej, men dessutom har ju han fört in musik i såna liksom sfärer där inte musik har funnits förut. Efterfester. Han har dessutom fört in musik i den tystaste av alla världar. Nämligen så har han fört in musik på 14, alltså långt ner under vattenytan i den tysta världen. Visa klippet. Klas, vad var det här för någonting? Det här var ju Ketchup Song. Ja, det är. Och det är Lenny och jag under vattnet strax utanför Hurghada i Egypten, i Röda havet. Ja, där var det svårt att prata, utan tvekan. Ja, det är ju. Men vem ser det var det här? Det var vår, tror jag, helt enkelt. Alltså, vi blev ju fascinerade över att två 50-plussare överhuvudtaget hade lärt sig det här vansinnet. Att han kunde, det var ju enormt. Det är att jag har lärt mig så många rörelser i taget. Det är ju fantastiskt. Senaste gången var fågeldansen innan dess, eller? Han går passgång i vanliga fall. Ja. Det var jag som införde passgången. Nej, men så visste vi att det var en kameramän nere. Ja. Och så tänkte vi ska alltid busa då. Så men vi gör koreografin till Ketchup Song och sen lägger vi på så ljudet räknar vi in där och räknar in och så och si och hej. Men det roliga är ju att du andas ju inte under hela den här. Det kommer inte en bubbla ur hans. Men jag andas ju normalt. Men han, och sen efter ett par sjunger. Jag måste säga, Annika, just det här åtalet har du fått ovanligt mycket mothugg. Ja, men jag säger som vi brukar göra inom juridiken. Skit in, skit ut. Ja, nu har ju alltså båda sidor fått komma till tals. Åklagaren här hävdar ju att Claes Klabbe af Geijerstam har snackat sönder musikupplevelsen för tiotusentals människor genom åren. Medan försvaret säger att han är en föregångare. Han låg decennier före sin tid. Han är musikens hjälte i Sverige och behöver inte säga ett ord i låtarna om han inte vill. Det finns naturligtvis ett bra sätt att testa det här. Claes, välkommen ner till mig. Oops. Och vet du, ta med dig Lenny också, så ska du få lite försvarshjälp även här. Ja. Kom ner här, pojkar. Lenny, kan inte du gå och hämta lite instrument? Jättefint. Claes, du vet ju att musik är viktigt för väldigt, väldigt många. Ja. Så vad vi har gjort nu är att vi har plockat fram en låt som var och som vi tror är viktig för dig. Okej. Okay. Och om åklagaren har rätt så kommer du inte att klara av det här utan att börja prata i den mitt i.
Så att vi ska se hur det går. Den här vackra melodin är från Olen The Janglers-tiden. Du skrev den för länge, länge sedan. Den heter Thinking of You. Kommer du ihåg den? Alltså något sånär. Det är absolut första kompositionen som jag... Kommer du ihåg vem du skrev den till? Ja, jag var kär i en tjej i England som hade varit och hälsat på en brevvän i Bromma. Och jag övertog kärleken till henne från den här brevvännen. Kommer du ihåg vad hon hette? Ja, hon hette Brenda Walker. Brenda hette. Vi kan bara titta på en bild här hur det såg ut när det begav sig. Där är du och Brenda. Har ni en bild på henne? Ja, visst. Vi har pratat med Brenda också faktiskt, och hon minns den här låten Thinking of You. Så till Brenda inför Högsta domstolens jury. Claes av Geirstam, Lenny Norman, Thinking of You. Till Brenda. At every step I take a day, at every moment I can say, I'm thinking of you, I'm thinking of you. While you were by my side I knew, this time we're going to stay true. When thinking of you, when thinking of you. When you went away, I didn't know what to say, or something like that, but you went to stay. This time you're gonna stay. While you were by my side I knew, this time I'm going to stay true. When thinking of you, when thinking of you. Okay, well said. Brenda. Härligt. Brenda. Oh, det gick ju jättebra det där, Claes. Ja. Va? Nu är det upp till juryn och avgör om det här motbevisar allting Annika har sagt. Men vad tycker du själv? Hur gick det? Ja, jag fick ju hjälpa Lenny med lite akkord. Ja, det var ju ett par år ganska sedan. Bra. Det var en absolut första låten jag skrev någonsin. Vad tror du att Brenda tyckte om hon hade hört henne? Hon hade älskat den. Vet du vad? Vi kollar med henne. Välkommen in, Brenda Dubbin! Do you know, you know what we have? What I've been speaking in Swedish about you, that I stole you from someone else. But I haven't told them everything, no, that I jumped good. From the balcony. We're just coming to that part now. So what do you say? What do you think about his performance? Oh, I think he's just amazing. Still? Absolutely. As amazing as it was? He's just amazing. What was it about him that you liked back in the days? It was just his eyes, of course. He was charming. And he was very, very interesting with regards to his music. I had one advantage. Against the pen pal? No, well, we were a bunch of kids hanging around, and I was very good at English then. Yeah, so we had more conversation than the others. I remember that. When did you last meet? In 1973, in London. Yeah, I looked her up. And this song has been thinking of me since 1963. Do you have it in any recording or a tape or anywhere? No, I haven't got anything. You don't no, have it? No, oh, we have to fix that for you. That's very kind of you. Sure. Thanks. Thank you very much. Thank you. Please join class. Pernilla har satt sig in i ett hundliv och Claes har framfört musik utan minsta snack. Nu är det juryns sak att säga sitt. Alla har de en mentometer och det är en röst, ett poäng. Och Claes, du har lyckats samla upp 15 poäng. Nu har du och försvaret 10 sekunder på att försöka övertyga juryn om varför just ni ska frias. En liten slutplädering på 10 sekunder, varsågod. Du kan ta det lugnt. Alltså jag tycker med önskvärd tydlighet här när Claes sjöng den här låten så visar ju det tydligt att hålla på med musik är inte alltid bättre för musikens skull än att inte hålla på med musiken. Jag skulle vilja säga att så länge Alexander Bard får gå fri så ska han vara kung. Tack. Tack. Det är Pernilla. Du har skrapat upp 8 poäng. Ja. Du och Kristina har också 10 sekunder på er
att vädja till juryn om ett friande. Varsågod. Mm. För det första vill jag bara säga så att Pernilla gjorde Gris till en succé. Och upp, upp, du står på ett djur. Pernilla mår ganska dåligt över att du trampar på ett djur. Och dessutom är det er högsta domstol. Ni har en höna som försöker slå sig själv med klubba i huvudet. Det är fruktansvärt. Tydligt och klart. Jag ber att få tacka. Då så, ärade jury i högsta domstolen. Jag vill att ni röstar på den person ni vill ska frias här ikväll. Och jag vill att ni gör det nu. Pernilla, ja. Du hade 8 poäng. Ja. Vi lägger på juryns röster och då blir det 51 poäng. Claes, du hade 15 poäng. Vi lägger på juryns röster och då blir det 65 poäng. Claes är friad. Pernilla Fels för djurplågeri. Välkomna ner alla fem till mig. Kom, kom. Vad tror ni fällde avgörandet? Jag tar över er lite dyr. Så där, varför gick det så här? Vi kände hela tiden att vi hade juryn här på vår sida. Ja, så det var den här sången där i slutet. Då föll man liksom en liten extra sån här ja. Åt hjärtat så. Ja, det vad var framgångsreceptet? Jag tror Brenda var det. Brenda. I think our winning point here was Brenda. Yeah. When she came in, they knew that music and love is always together and can't be turned down. Härligt. Hörrni, nu har ju vi inte någon rätt i världen att sätta Pernilla i fängelse på riktigt, men det betyder ju inte att hon undkommer sitt straff, eller hur Annika? Pernilla kommer att få gå i sockerplast i 2 månader. Rättvisa match sin gång. Juryns beslut går inte att överklaga. Tack så hemskt mycket för ikväll. Nästa vecka, see you in court. Nästa vecka är det åklagare Henrik Hjelt som åtalar Tina Nordström och Claes Malmberg här i högsta domstolen. Missa inte det.